Nu kommer attacken ifrån nummer 8, Walter LPC, när vi har halvvarvet hem. Så är det nummer 3, Brandspies Jukebox, som går i närkamp med invändig och ledande nummer 1, Tiror de Gato. Dessa två får en liten lucka ner till 2, Dynamite Sand. På väg i spåren också nummer 12, Evens First Boy. På väg ut ur den sista svängen. 1, Tiror de Gato leder. På utsidan Brandspies Jukebox. Nerifrån kön kommer bland annat nummer 12, Evens First Boy. Men när vi är inne på upploppet så är det nummer 1, Tiror de Gato. Uppvaktad av utvändiga Brandspies Jukebox, som har ett litet övertag. 3, Brandspies Jukebox. I andra spår också nummer 9, KB Millansson. De kommer här den sista biten in mot mål. Segern går till nummer 3, Brandspies Jukebox. 5,50 blev vinnaråtse på 3 Brandspies Jukebox efter positiva rapporter från Mattias. Och Josefina är full fart att titta bakåt. Ja, det var snyggt att fånga upp den där informationen från Mattias. Och var riktigt bra hästen också. Stark, rejäl, och hon red fram utvändigt och krossade ledaren. Och sen så håller hon undan Josefin Iverhag och Brandspies Jukebox. Där bakom KB Milansson med 1 i Tiror de Gato höll bra till en tredje plats ändå. Josefin Iverhag, Hans Krebas, debut hos honom och blir en klar seger i det tredje loppet. Och vi tackar för såklart vi för vad det var en bra femåttsare i slutändan. Preliminärt resultatlopp 3, ett Montelopp här segrade då preliminärt nummer 3 Brandspies Jukebox och Josefin Iverhag på tiden är 16,1. På andra plats nummer 9 KB Millansson, Anneli Götesson och 3 nummer 1 Tiror de Gato, Stefanie J. Werder, ordningsföljde mål 3, 9 och 1. Brandspies Jukebox är uppförd av Stefan Ahlqvist och Louise Höglund. Det är Tommy och Anna Lundin som äger tillsammans med Linus Wallgren. Hans Krebas att träna och i sadeln Josefin Iverhag. Klart. Ett. Två. Kör! Staden har gått i kvällens tredje lopp, ett Montelopp, ett Tiror de Gato. Stod 20 meter före de andra och har då täten här. Ett Tiror de Gato följt av nummer 2 Dynamite Sand. Sedan är nummer 5 Burnout. Där bakom 3 Brandspies Jukebox. På väg in i den första svängen. Så leder nummer 1 Tiror de Gato detta Montelopp följt av nummer 2 Dynamite Sand. Sedan följer nummer 5 Burnout. Vi har 3 Brandspies Jukebox invändigt nummer 9 KB Millansson. När nummer 1 Tiror de Gato kommer upp till sitt första halvvarv har gjort det på 1.20. Lägger ner sedan på innen också nummer 12 Evens First Boy. 1500 meter ifrån mållinjen är Tiror de Gato. Diskvalificerad nummer 11, Vincent Horse med Roya Hagegat. Andras på sedan en bit ner nummer 8, Walter LPC, som framför sig har 7 Vissor Nita. Men det är nummer 1, Tiror de Gato, som bestämmer faten just nu där framme i täten. På väg upp till det första varvet. Galopp ner i kön också för nummer 14 Melby Glader. Vi har varvat på 19,5. Ska ut här på slutvarvet fram i andra spår då med nummer 3 Brandspies Jukebox. Följt av nummer 9 KB Millansson. 8 Walter LPC. Längre ner också nummer 10 Revoa Font. Diskvalificerad nummer 14 Melby Glader med Saga Larsen. Längst bak sedan 13 Brazil Boko, där finns 4 Komet av Solnäs ute på den sista bortre. Tiror de Gato, 3 Brandspies Jukebox på utsidan. Inga attacker nerifrån kön än så länge, där bakom sedan nummer 2 Dynamite Sand. Nu kommer attacken ifrån nummer 8 Walter LPC när vi har halvvarvet hem. Så är det nummer 3 Brandspies Jukebox som går i närkamp med invändig och ledande nummer 1 Tiror de Gato.
Dessa två får en liten lucka ner till två. Dynamite Sand. På väg i spåren också nummer 12. Evens First Boy. På väg ut ur den sista svängen. Ett tid Ordegato leder. På utsidan Bransby's Jukebox. Nerifrån kön kommer bland annat nummer 12. Evens First Boy. Men när vi vinner på upploppet så är det nummer 1 tid Ordegato. Uppvaktad av utvändiga Bransby's Jukebox som har ett litet övertag. Tre Bransby's Jukebox. I andra spår också nummer 9. KB Millansson. De kommer här den sista biten in mot mål. Segern går till nummer 3, Bransby's Jukebox.